God kväll och hjärtligt välkommen till TV Klagomuren. Egentligen ville Jeff Bezos kalla sin internetpostorderfirma Relentless.com, på svenska obarmhärtig. Men så förälskar sig den målmedvetna mannen som är böjd för det superlativa i Amazonfloden. Över den sa han en gång, ”Amazonen är inte bara världens största flod, den är en mångfald större än den näst största floden. Den slår alla andra urfältet. Denna karaktär har Amazon-grundaren Bezos just sig till sitt motto som han obarmhärtigt förföljer och han överlåter inget åt tillfället. I sin nyligen publicerade biografi The Everything Store beskriver den amerikanska journalisten Brad Stone miljardären som besatt. Internetgiganten förstörde med avsikt detaljhandeln och mot sina egna medarbetare är han obamhärtig.

Bilderbergen-experten Andreas von Reti hänvisar åt att personer som Bezos och Googlechefen Schmidt, som också var deltagare, utan tvivel härskar över internet. Andreas von Reti citerar. Denna teknologi tillåter principiell manipulation och kontroll i en global utsträckning antingen manipulation till gynnelse för stora företag eller för vidsträckta aktioner för politiska inflytelser som till exempel spelade en stor roll vid den arabiska våren." Slut, citat. I detta sammanhang förvånar sig inte att Jeff Bezos den 5 augusti 2013 köpte med sin privata förmögenhet den ansedda tidningen Washington Post. Bezos försäkrade att tidningens värde får bli orörd och att han själv inte kommer ha något inflytande på det redaktionella arbetet. Men att en sådan målmedveten och maktlysten man köper en tidning för 250 miljoner dollar utan att ha några fördelar för sig själv, är inte föreställbart. Trots all försäkrande att det inte förfaller så. En sak är säkert. mehr schöpfer auf washington post Hau bessers for det influenzernden zum ingen Internetjette hält es auch fort per otterseende